Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt. Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här. Idag så ska vi prata om Tesla och deras avsaknad av parkeringssensorer och vad det innebär och varför Tesla Vision inte är detsamma som parkeringssensorer. I alla fall inte om vi frågar Allmänna reklamationsnämnden. Det var ungefär för 2 år sedan som Tesla beslutade sig för att ta bort parkeringssensorerna på sina bilar. Först ut var Model 3 och Model Y och därefter sen även X och S. Istället skulle vi då få Tesla Vision där kamerorna på bilarna istället användes för att visa distans till objekt när vi skulle parkera så vi inte kör in i dem. Under ett par månader så saknades helt förmåga för bilarna att känna av några som helst avstånd. Och det levereras en hel del nya bilar ifrån färgerna eller biltransporterna med bucklor både fram och bak. Så redan vid det egna hanterandet så var det uppenbart att det där inte fungerade. Sen så kopplades Tesla Vision in på alla bilar och vi fick en liknande vy av hur det hade sett ut på bilarna som hade parkeringssensorer. Den var undermålig och det yttersta, framförallt så funkade det inte den här avståndsmätaren. Och ganska omgående blev det lite komiska situationer för Tesla Vision var väldigt försiktig. Och ibland så såg det ut som att vi körde in i byggnader fast vi inte gjorde det. Just för att den hade en ganska lång buffert åt det mer försiktigare hållet. Och det var väl bra i och för sig, men det gjorde ju att vi inte riktigt kunde lita på den eller ens förhålla oss till den. Utan då var det som på den gamla goda tiden, eller bilar utan parkeringssensorer fram. Alltså vi helt enkelt fick använda ögonen. Men då var ju funktionen värdelös och den var ju insåld med att det här skulle fungera. Och det är också det som är kärnan i samtalet vi ska ha idag. Därefter sen så kom den nya vyn som ser ut som nästan någon ultraljudvariant eller någon säger att det ser ut som gröt. I vilket fall som helst så är det ingenting som riktigt är som parkeringssensorer. De är inte så precisa. Och det har att göra med att kamerorna sitter där uppe. Så de ser inte framför längst ner utan de ser bara mitten ungefär. Och därför så är det olika algoritmer och som gör att den gissar. Men ska vi bara parkera på normala parkeringar så fungerar det där okej. Det är ett bra verktyg för att se vad vi ungefär står på en parkering. Särskilt ovanifrån där den kan leta upp linjerna så att vi ser så att vi står ungefär rätt i en parkeringsficka eller liknande. Men så fort det blir lite trångt, så fort det handlar om millimeterprecision så kan vi inte lita på Tesla Vision. Bak funkar det ju bra för där finns en kamera så vi ser hela vägen. Men fram så ser vi helt enkelt inte 100%. Och ibland så handlar det ju då i alla fall någon centimeter för att vi överhuvudtaget ska kunna komma in i en parkeringsficka. Utöver det så finns ett annat problem med Tesla Vision. Så fort parkeringssensorerna försvann så försvann också automatisk parkering, summum och smartsummum. Och redan då 2022 så stod det på Teslas webbsida: under en kort tid under denna övergång kommer Tesla Visions fordon som inte är utrustade med ultraljudssensorer. Ultraljudssensorer är då vad jag kallar parkeringssensorer. Att levereras med funktioner som tillfälligt är begränsade eller inaktiva. Bland annat följande: autoparkering, manövrera automatiskt till parallella eller vinkelrätta parkeringsplatser. Summum, flytta din bil manuellt framåt och bakåt genom Tesla-appen. Smart summum, navigera din bil till din plats eller en önskad plats genom Tesla-appen. Och detta är alltså 2 år sedan som detta skulle komma snart. Autoparkering, där du sitter i bilen nu, det har börjat rulla ut. Men smart summum och summum, det har vi inte sett ännu. Och där kan ju frågan ställas: vad är egentligen en kort tid? Men det handlar ju om rena funktioner. Sen har vi ju det faktumet att Tesla är ganska tydliga med att Tesla Vision, det ska vara lika bra som parkeringssensorer. Och vi har under påverka övergången till Tesla Vision tillgången till vissa funktioner för fordon som levereras från och med oktober 2022. Och främre kollisionsvarning, automatisk nödbromsning, parkeringsassistans, allting är bara en bock. Det finns ingen asterisk som säger
Ja, fast det funkar inte riktigt lika bra. Du har inte samma millimeterprecision. Och det är lite det som är huvudämnet här nu när Allmänna reklamationsnämnden har tagit sitt beslut i fråga om en Tesla Model Y Performance. Så där de rekommenderar Tesla att betala tillbaka 800 000 kronor till kunden mot att han då på företagets bekostnad återlämnar bilen. Nämnden avslår kravet i övrigt och det kravet handlar om att få ersättning för förlorad arbetsinkomst. Vi ska se hur kunden resonerar, vi ska se hur Tesla resonerar och vi ska se hur Allmänna reklamationsnämnden resonerar. Kunden begär att köpet hävs och ersättning för förlorad inkomst med 1500 kronor per timme exklusive mervärdesskatt under 50 timmar. Totalt 93 750. 1500 kronor per timme. Han gör inte YouTube, det kan vi konstatera. Bilen lever sammantaget inte upp till den standard som säljaren presenterat före köpet och han anser att informationen och marknadsföringen av flera skäl är vilseledande. Till det höga inköpspriset kommer också förväntningar på genomgående hög standard. Att bilen saknar basal säkerhetsutrustning, sensorer och dessutom har avsevärt mycket kortare räckvidd än utlovat anser han vara mycket stora avvikelser från Teslas marknadsföring. Jag kan säga redan nu att precis som i fallet vi tog upp tidigare så avslår också Allmänna reklamationsnämnden hela grejen med räckvidd. VLTP det är en jämförelsesiffra och det finns, vi kan inte, enligt det här avslaget kan vi inte ställa några som helst krav på räckvidd relaterat till VLTP. Utan det handlar om parkeringssensorer. Han upptäckte fel på bilen den 27 december 2022. Detta då för han provkörde en Model Y Performance hos Tesla den 22 oktober 2022. Och var mycket nöjd då bilen var utrustad enligt hans önskemål, bland annat med sensorer. Han fick också information om räckvidden, men vi hoppar över det. Han fick kort efter provkörningen ett erbjudande om att köpa en bil som redan var producerad och han var tydlig med att han kunde köpa bilen om den var likadan som han provkörde med sensorer. Han fick då information om att det inte kunde garanteras att bilen har sensorer, men att den istället ska ha en minst lika bra lösning. Och det är otroligt viktigt att ta hänsyn till. Minst lika bra lösning. Bilen som levererades var utan sensorer och utan likvärdig bättre lösning. Han blev då lovad att sensorfunktionen skulle vara löst senast första kvartalet 2023 och fick köra bilen utan basal säkerhetsutrustning. Här har vi någon som kan formulera sig, kan man ju säga. Basal säkerhetsutrustning har ju bilen. Däremot så har den inte parkeringssensorer. Men det är alltså min kommentar. Lösning som presenterades den 1 april 2023 var att de befintliga kamerorna på bilen skulle ersätta sensorfunktionen. Så han hade inte ens några parkeringssensorer där ett tag. Eller ja, det hade han ju aldrig, men han hade inte samma funktionalitet, inte ens en bristfällig funktionalitet. Utan bilen tillhörde då de här bilarna som levererades utan vare sig parkeringssensorer eller fungerande Tesla Vision. Han fick då detta den 1 april 2023. Denna lösning visade sig snabbt vara värdelös och fungerar inte alls där kamerorna blir smutsiga, blöta, vilket oftast är fallet i svensk väder. Och sen säger han då att det största felet är då räckvidden, som vi då inte förhåller oss till i detta fallet. Sen så finns det massvis med ytterligare fel. Windows-tolkarna går igång vid fel tillfälle och går inte igång när det behövs. Det där känner vi igen. Det var ju en grej med att de gick igång på auto. Så går de igång för massvis med olika saker som inte är regn. Och ibland när det regnar så vill de inte gå igång. Det där är ju inte riktigt välfungerande i dagsläget heller. Men numera så går de inte igång automatiskt bara för vi har autopilot och den solen skiner eller den har smuts någonstans eller någonting. Men det har vi pratat om i en annan video. Så det länkar jag till. Däremot fönsterrutor åker upp och ner av sig själv under körning. Inte bra. Grus fastnar i bromsok under körning, skapar missljud och repor. AC funkar inte sådär. Han klagade till Tesla den 28 december. Den 28 februari 2023 reklamerade han skriftligt och vill häva köpet. Han fick ett samtal från försäljningschefen som lovar att återkoppla och lösa detta på bästa sätt. Han har då inte därefter fått något sådant samtal. Han menar också om Tesla slutade marknadsföra sensorer i april 2022 är det klart missvisande reklam att ha en provkörningsbil med sensorer i slutet av 2022 och början av 2023. Det stod inte tydligt någonstans i avtalet eller på företagets hemsida att sensorerna var borttagna. Tesla gjorde även reklam för Summum, det är den här automatiska parkeringen via appen,
som inte kan användas med en bil utan sensor. Enligt Tesla ska Tesla Vision ersätta sensorerna och fungera bättre än ultraljudssensorer. Det stämmer, de har påstått att det ska fungera bättre. Jag hittar inte den texten nu, det kan vara så att de har ändrat den. Men jag tror det är den texten som när vi köper våra Tesla, eller i alla fall när vi köpte våra Tesla tidigare, så fick vi ett mail automatiskt som berättade att sensorerna var borttagna. Och att det därmed så kom en bättre lösning. Och där står det faktiskt att de skulle fungera bättre än ultraljudssensorerna. Film visar att det inte fungerar tillfredsställande i torrt väder när backkameran är ren. På filmen ser man hur den slutar fungera mitt i backning. Tesla Vision fungerar inte alls i regnigt väder eller när det är vinterväglag och smuts kommer upp på backkameran. Det där vill jag bara själv lägga in en liten sak. Jag har inga problem med att Tesla Vision inte fungerar så som den ska fungera. Förstår vad jag menar? Det spelar ingen väder, vind, regn, hur som helst. Tesla Vision fungerar bra. Så bra som Tesla Vision kan fungera. Och det är framförallt framåt då som den har problem att vara precis. För att den helt enkelt inte ser hela vägen framåt. Men kunden verkar ha haft större problem än vad jag har haft i alla fall. Tesla Vision är ju också namnet på egentligen två huvudfunktioner. Det ena är parkeringsdelen, men det är också Tesla Vision som används för autopilot och sådana saker. I detta fallet handlar det alltså om parkeringsdelen. Tesla motsätter sig kravet. Ärendet gäller främst avsaknad av sensorer på bilen samt att räckvidden inte överstämmer med förväntningarna. Tesla anser att det inte finns något underlag för att hävda köpet. De menar att kunden inte har kunnat styrka att parkeringssensorer var en väsentlighet vid köpet av bilen. Och Tesla påminner också om att kunden har bevisbördan och att kunden kunde utnyttjat ångerrätten på 14 dagar om man inte önskat behålla bilen. Det ska ju sägas att Tesla lovade ju kunden och oss alla att funktionen skulle komma och att den skulle vara bättre än parkeringssensorerna. Och det är ju ingenting som han hade kunnat verifiera på 14 dagar. Det är ganska tydlig poäng i detta. Säkerheten är central i Teslas design och konstruktion och 2021 började Tesla övergången till Tesla Vision. Och man nämner också då att under en kort period under övergången kommer Tesla Vision-bilar som inte utrustar med ultraljudssensorer levereras med vissa funktioner tillfälligt begränsade eller inaktiverade. Inom en snar framtid där dessa funktioner uppnår motsvarande prestanda som dagens bilar kommer det återställas via en programuppdatering. Och det är alltså samma text som vi kan läsa här på webbsidan. Ja, det där är det här igen då. Att de har lovat att något ska komma men det har inte kommit. Och det som har kommit har inte varit lika bra som de lovade. Då är det svårt att häva på bara 14 dagar. Vidare så medger Tesla att kundens, den här provkörningsbilen han provade innan beställningen hade parkeringssensorer. Men bilen som han beställde hade det inte. Tesla hänvisar till orderbekräftelsen och villkoren i avtalet. Och där framgår då att konfigurationen var så som han beställde och att den inte hade sensorer. Men igen, och min kommentar här nu, mycket utlovat om att trots att det är sensorer så ska funktionen vara likvärdig. Och det är också det man kommer att falla på här. I övrigt så är det ju mycket snack om VLTP och det har vi redan konstaterat att det är inte därför som kunden får rätt. I övrigt så menar de att Windows-torkarna fungerar. Okej, till mig kallar de att det var beta. Windows-torka automatiken, men okej. I övrigt så har de bytt det de behövde och små grejerna, det är inte så mycket mer med det. För det tar inte heller Allmänna reklamationsnämnden hänsyn till. Arn säger då följande. Kunden har gjort gällande att bilen har flera fel. Nämligen bedömer att kunden på föreliggande utredning inte har bevisat att något fel fanns i köpsrättslig mening när det kommer till bilens räckvidd. Som är beroende av yttre faktorer. Allmänna reklamationsnämnden konstaterar då att kunden har gjort gällande att bilen har flera fel. Man konstaterar också att vi inte bryr oss om VLTP. Men när det gäller avsaknaden av parkeringssensorer konstaterar nämnden däremot att det är utrett att bilen avviker från vad kunden har haft skäl att förvänta sig. Av utredningen framgår vidare att Tesla har lovat honom ett likvärdigt system och det som har erbjudits är Tesla Vision. Nämnden konstaterar att kameror inte fungerar på samma sätt som sensorer och anser inte att Tesla genom de handlingar som har getts in till ARN har bevisat att Tesla Vision är likvärdigt system med parkeringssensorer.
Avsaknaden av parkeringssensorer medför alltså att bilen har ett sådant ursprungligt fel som Tesla är ansvarig för. Tesla har inte bevisat att felet är ringa och nämnden konstaterar att varken avhjälpande eller omleverans har skett inom skälig tid efter reklamationen. Och därmed så har kunden rätt att häva köpet. I övrigt så har också kunden gjort gällande att det finns andra kvarstående fel på bilen, men eftersom att nämnden redan har kommit fram till att kunden bör kunna hävda köpet så tar man inte upp det överhuvudtaget. Vidare får han inte ersättning för förlorad arbetsinkomst för att kunden har inte gett in någon bevisning som påvisar att han skulle vara drabbad av inkomstförlust på grund av fel på bilen. Kan vara bra att tänka på när ni själva anmäler till ARN då. Så där har vi ett ganska tydligt ställningstagande från Allmänna reklamationsnämnden. Tesla Vision är inte att likställa med parkeringssensorer, och i detta så kommer då Tesla få allt större problem. Det finns ett rättsfall i Norge där det då har gått hela vägen. För det ska ju sägas att om nu Tesla inte hämtar tillbaka bilen och skickar tillbaka 800 000 till kunden, så är ju nästa instans tingsrätten. Och det är just i tingsrätten som ett fall i Norge har gått, där en kund också har fått rätt. Och där blir det också lite komiskt, för att visserligen så hävdar ju Teslas jurist att nästa kunden ska vara nöjd, för Tesla Vision är bättre än parkeringssensorer. Han menar att Tesla Vision är ett bättre alternativ eftersom kamerasystem enligt Tesla ger mer detaljerad och mer exakt information än vanliga sensorer. Värdet på en bil med Tesla Vision är högre än en bil med ultraljudssensorer, hävdar då Teslas advokat i rätten. Nej. Till det visar då Tesla-ägaren i Norge en film där han kör in i ett par bildäck i sitt garage utan att bilen varnar. Och så blir det en vändning i det fallet där den tekniska chefen på Tesla erkänner just att det finns svagheter där dels att den inte varnar, men också varnar när det inte finns några hinder, och att lösningen då skulle vara att gå ur bilen och använda ögonen. Däremot så får inte den norska kunden häva köpet, utan han ska bli ersatt med 30 000 norska kronor, menar tingsrätten. Och det var också samma summa som Norges motsvarighet till Allmänna reklamationsnämnden, konsumentklagonämnden, menade var skäligt. Kunden i sig är inte jättenöjd med detta, utan han vill egentligen häva köpet. Ganska så tydligt. Vi har Allmänna reklamationsnämnden i Sverige, vi har motsvarigheten i Norge som helt enkelt menar att det här inte är samma sak som parkeringssensorer. I Norge så har det gått till domstol. Vi får se om Tesla överklagar till nästa instans. Vi får se vad som händer i Sverige om Tesla skickar tillbaka 800 000 och hämtar bilen, eller om man vill bestrida detta i domstol som man gjort med ett annat fall. Tesla följer Allmänna reklamationsnämnden i alla fall, har gjort utom ett som handlar om ganska så försenad ångerrätt kan man säga. Min erfarenhet av Tesla Vision är att Tesla inte nödvändigtvis har gjort fel när de har tagit bort parkeringssensorerna. Det är ett företag som onekligen utmanar normer. Problemet är ju att de inte riktigt har varit ärliga i sin kommunikation på flera olika sätt. Det ena handlar om att de har sagt i alla fall, och säger i tingsrätten i Norge att Tesla Vision är bättre än parkeringssensorer. Eller kommer vara bättre i alla fall än parkeringssensorer. Och det ställer jag mig extremt tveksam till att det någonsin kommer kunna bli. Just på grund av att bilen faktiskt är blind framåt stora delar. Det är ju det som är grunden. Och hade vi haft en kamera som såg framåt hela vägen, precis som vi har backkameran, då hade det nog inte heller varit några större bekymmer. Då hade vi inte kanske brytt oss lika mycket. För då hade vi kunnat använda våra egna ögon och se den här millimeterprecisionen, hur nära vi är de andra bilarna. Och problemet uppstår primärt när det är väldigt tajta fickparkeringar eller inne i ett parkeringshus. Det finns ett parkeringshus inne i centrala Norge som jag parkerade en gång. Det finns rätt många Tesla-bilar där. Jag kan säga att alla vi Tesla-bilar, det var det vi skulle köra ut där sen. Då var det så här, köra fram. Och sen just för att vi var osäkra på marginalerna får vi backa och sen köra ner då när vi ska snurra runt ner ut ur parkeringshuset. Och det blev ju ganska komiskt då att det var bara Tesla-bilarna som behövde göra detta. Och då säger man, ja men använd ögonen istället. Ja, om alla skulle gått ut där istället för att bara backa och köra, ja då hade vi aldrig kommit ut parkeringshuset.
Men om bilen säljs med teknik så ska vi kunna använda den tekniken. Men igen, om det hade funnits en kamera där fram och så hade Tesla Vision med den här, det bygger upp den här grötiga bilden runt omkring. Den är faktiskt förhållandevis pedagogisk och användbar när vi väl börjar använda den. Och i många fall så kan den vara bättre än en 360-kamera som kan vara ganska så uppifrån och inte så tydlig. Men igen, bilen är ju blind framåt och det finns delar av framåt ska sägas. Och det finns inga algoritmer i världen som kan kompensera för detta, utan det blir bara gissningar. Och det blir himla tråkigt när gissningarna gissar fel just när det kommer till plåtskador. Så med det tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det här var intressant. Ge gärna en tumme upp. Se till att prenumerera för fler videos av detta slaget. Det finns så mycket mer runt bilar och konsumenträttigheter som vi måste ta upp. Det är en bransch där stora pengar kolliderar ofta. Det är en sak om en mobiltelefon krånglar och man inte riktigt får till det. Men en bil som står och krånglar och inte motsvarar förväntningarna, som kostar uppemot miljonen. Det är någonting vi måste prata om så mycket mer. Så med det tackar jag för mig. Ha det gott. Hej! Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt.